Veo dónde está más. Exacto, queda un poco de Så nu är bilen upppissad och så har jag börjat spåna på det här. Och jag tänkte att vi skulle gå igenom vad planen var och vad planen slutade med. För som vanligt är det inte det samma sak. Så det jag ville göra ifrån början var att sätta kamerplattorna på så lite kamera som möjligt. Lossa på spindelleden i underkant. Och sen dra ut hjulet tills... Jag ska se om jag kan hitta mina verktyg här. Dra ut hjulet tills det är att däcket var i nivå. Och sen mäta hur långt det var, svetsa på en bit på länkarmen som var så lång och sen bara dra ut allting lite grann. Men som vanligt är det ingenting som går efter planering. Så när jag lossade de här och drog ut dem här på minus, på minimum. Och sen lossade jag på spindleden och drog ut den. Så jag kom inte ens tills det att färgen var i nivå för att fjädern tog i fjädermynstornet. Så den planen skete sig på en gång. Så istället för att ta det hela vägen till att det var i nivå så var det bara dra ut det så långt i. Så jag drog ut fjäderbenet tills att det tog stopp mot fjädermynstornet. Och så mätte jag hur långt det var. Vilket var ungefär 30 mm. Så det här är en original 360-länkarm. Och sen här är en spindel från en 240 tror jag att det är. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Och de sitter ihop så här. Ni ser ju en massa bulthår däremellan som passar jävligt bra faktiskt. Så jag använder ett av de övre och sen har jag ett hår här bakom tummen min som jag också använder. Och sen har jag ett nytt hår här som jag använder. Så ser setupen ut idag. Och planen var att bara lägga på 30 mm längst ut på länkarmen. Och så bara skjuta upp allting. Men det är mycket jobb för 30 mm som dessutom inte ändå blir riktigt som jag vill ha det. Så en simpel lösning är att bara dra ut den och använda det underhåret som vi redan har borrat här. Så får vi bara ett tillhåll för att använda en av de underhålen också. För då är avståndet emellan de här. CC på de här är ungefär 30 mm, vilket blir mycket lättare. Och den lättaste lösningen är nästan alltid den bästa lösningen. Så att, Det ordnar också ett av våra andra problem som vi har haft. Och det är att hjulet inte har varit perfekt centrerat i hjulhuset. För att trots att de här spindelarna är vinklade så är hela länkarmen lite för långt bak. Så om vi ska dra ut den och sen bara nya hår, då kan vi passa på bara håren är lite sidledes här och få lite mer vinkel på de här. Så det blir liksom, det blir lite två flugor i en smäll. Andra sidan, jag har varit som en tv-kock här och förberett andra sidan redan. Svänga tillbaka. Så på andra sidan så ser det ut så här istället. Det är lite svårt att få in kameran här emellan, men som du ser ju de här främre hålen här utanför länkarmen nu och sen använder vi hålen för de här stödstager för att bulta i istället. Och det här är mycket, mycket cleanare setup än vad vi hade. Så att, sen var vi också tvungna att förlänga styrstager lite grann. Så att jag bara gjorde några distanser och svetsade in där emellan. Kapa styrstag och svetsa in. Så den här planen kapar ner på tiden något fantastiskt, vilket är... Det är typ det bästa. Så jag ska bara märka upp lite grann här. Bara ett nytt hål. Och sen lägga någon färg på den här på sidan också. Så att så vi kan skruva tillbaka allting igen. Och ställa ner den på hjulen och se hur det blir. Så den här sidan har jag inte gjort den. Och som ni ser så är kameran på max. Och så har vi vårt fantastiskt fina mätverktyget. Och den är... Precis i nivå. Vilket är bättre än vad jag trodde att det skulle vara faktiskt. Gamla sidan maxad. Precis i nivå. Så nu går vi till andra sidan. Den nya förlängda sidan. Titta!
En del kan det faktiskt. Det är inte jättemycket. Eller ja, det är... Det är ett par grader i alla fall. Och nu är det klart bättre vinkel på framhjulen här. Men nu finns det i alla fall, nu syns det i alla fall att det är negativ camber. Och det är framsteg. Faktum att däcken tog i på både fram- och baksidan vid näsvängen följt förut. Så att jag har så här, det var precis, jag har skrapat plåt rent liksom på fram och bak. Men nu när jag flyttade ut hjulet och fick lite camber, då går det faktiskt så pass fritt att jag har gott om plats emellan. Så vi funderar på om vi ska passa på medan vi liks er och dona, om vi ska korta armen på fjäderbenen för styrstaget så att vi får lite mer styrvinkel också. Men jag har aningar om att krängningshammarfästet är i vägen igen. Jag vet inte om ni minns det, men vi flyttar faktiskt bak alltihopa för att kunna svänga fullt nu. Så att, här kan ni se om kameran hänger med. Nu ser vi. Jag har tagit i lite grann i hjulhuset, precis som vi har nästan skrapat oss igenom underredsmassan, så att det är som uträknat det där. Men om vi går upp på den här sidan, där hjulet fortfarande sitter kvar, nu får vi in. Som fan, ja, det syns ingenting på kameran. Kom igen kamera, du kan göra det, you can do it. Okej, ja, det syns inte, men lita på mig när jag får in två fingrar mellan ramen och däcken. Så vi ska se om vi kan kanske korta av styrlederna. Eller nej, styrarmen lite grann så vi får lite mer styrvinkel. Vi bestämde oss för att jollo. Det är ny säsong. Dags att satsa lite grann. Så vi kortar av styrstagen lite grann. Eller inte styrstagen. Styrledsgrejen och mojhållarna liksom. I sopa en centimeter. Och jag tror att det är precis att inte däcken har tagit i längre. Så att det blir säkert bra. Varför är den så tungrullad? Jag pekar finger, du vinkar. Så idag är det onsdag. Och det är inte bara vilken onsdag som helst. Det är race onsdag. En liten testintervjun med alla grabbarna från förra säsongen som har varit riktigt redo och hett upp en egen förening och allting. Och redan bokat in banan flera gånger den här säsongen. Bertin är klar. Tog mig till och med tid att koppla in soppamätaren som vi placerade i tanklocket, vilket gör den mer eller mindre meningslös. Men det ser ju coolt ut i alla fall. Och jag har ingen mer plats på instrumenten ändå. Så vi ska lasta lite grann, packa lite grejer, se till att vi har verktyg och saker för när det går till skogen. Och sen när vi kommer lite närmare så ska vi väl kolla lite grann på Jockes 745. Se vad han har gjort för säsongen. Och sen ses vi ut på banan antar jag. Jocke, du har hår i bagaget. Ja, det var så. Jävla tomt. Vad fan händer här bak, Jocke? Vadå? Det är ju fan tvärtomt. Det finns ingenting. Jag rostlagade lite grann. Nej, ja, så kan man ju. Ja, jag tog bort det som var rostigt. Ja, du har ju rätt. Det finns ingen rost här bak. Nej. Och sen har vi med coolast nya sportdämpern. Ja. Ombyggda länkarmar. Ja. Det blev faktiskt ganska bra. Ja, faktiskt. Och så är det nya plastbröstningar i överfallen. Ja, kolla. Helvete. Det är ju tvärstum. Jag såg nu vad jag måste här dit. Ja, no. Tog sig i röglar bak. Ja, det kan vara bra faktiskt. Är det här bussningsdistansen, är det min domkraft eller min domkrafthandtag? Ja. Jag tror det här staget håller ikväll då. Just ja, hemmabygge staget. Ja. Ställbart. Inte ens målat. Nej, vem fan det är målat. Inte ens justerat. Jocke har haft problem med att skötlösa oljesuren den här tiden. Ja. Typ flera gånger om dagen. Ja. Nej, inte riktigt, men det var dåligt. Två gånger på färd. Så för att bli utsläppt på banan så borde han städa upp the mess. Jag känner det. Jag ser ju inget! Det är gött med billyft. Jocke!
Det gör du. Jag måste fylla i min engångslicens. Jaha, okej. Okay. Tänkte att jag var den enda som hade en licens tydligen. Ja. 8 stycken var jag som hade licensen. Fan vilken fint väder vi har här. Kommer du ihåg förra året när vi var? Ja, är det bra väder? Ja, snöstorm typ. Vad tycker du om vädret, Micke? Lite skillnad i år. Ja, det är lite skillnad i år. Vad tror du om idag då? Ja, håller grejerna ihop så blir det nog bra event. Det är typ, jag är bara orolig över den där kyloslangen, annars är jag ganska chill faktiskt. Var det bara hes ut eller? Nej, vi måste ha ett förmöte du. Okej. Okay. Vi var sen. Ja, fint folk kom alltid sen. Ja, så är det. Ja, ja, men vi går väl och gör det då. Och så får vi se om vi får gasa lite. Maggan. Det är bra man har dig. Vi börjar väl sakta och försiktigt i år också. Speciellt nu. Först måste jag kolla så att trycket inte tänker skena iväg till jättemycket. Ja, då har vi ställt upp nu. Ja, jag bara vred upp han ett varv på klicken så att vi, vem vet hur mycket det är. Nu ska vi se. Alla många nya grejer. Ja, jag tänkte den också, en mangia på. Ska du förklara ditt problem nu? Ja. Spindelledarna, en bricka låg inte flash och då skar jag av brickan som ramlade lös och då släppte spindelleden och vred sig. Så att, om vi vrider tillbaka den så... Det blir bra. E på Micke. Vad är det där? Det är som en tändgivare och adaptergrejen. Macka per. Ja, det här vet jag vad det är. Är det din? Ja, det är det. Ja, det är det. Vart var det? Det här betyder att jag har all sladdtryck i hela världen. Men då så, då får du inte tillbaka. Får jag. Låg han bara här omkring? Ja, jag satt och kollade på den och väntade på den. Sen kan jag springa och hämta den. Men hallå, det gick väl bra utan han? Thank you.
Vad säger du, Micke? Det gick ganska bra det där. Jag fick slut på däck och sen sitter växelspaken inte fast ordentligt. Så att jag ska ju växla och då spaken följde med, men han drog aldrig med sig någon växel. Så. Joakim! Jo! Du syns inte. Det är så mörkt. Ja. Så. Tja! Tja! Vi tänker låtsas som att vi precis kom hem ifrån förra gången, bara så du vet. Ja, men det... Så här, för vi gjorde ingenting då. Fair enough. Ja. Så, hur gick det alldeles nyss på banan? Det gick förbannat bra faktiskt. Ja, det gjorde det. Förutom att jag inte fick fyra, men alltså bilen höll ihop över förväntan. Ja, lite strul med tennisbol. De vill inte vara med när det blir riktigt varm, men annars så... Tror vi. Ja, vi tror det. Vi ska prova att byta ett hästa. Som inte är om typ en timme. Det var ingenting som ramlade av. Nej. Eller exploderade och bilarna satt ihop. Ja. Lite små bekymmer. Jag hade det där med skärmarna. Ja, dina skärmkant tog i det. Men jag har kapat och hamrat nu. Så att, och så höjt bilen lite grann. Så ja. Nu. Ja. Första gången, det är godkänt. Ja, gick över förväntan, så det är fruktansvärt godkänt. Ja. Ja, titta. Den där ska vara på bak. Väldigt. Jaha. Så att den här på Berten. Får han orka? Nej. Fitt mycket.